Hej allihopa, vad kul att se er igen. Om ni undrar vad jag har för tröja på mig så har jag min pojkväns tröja. Och ja, jag hade redan en tröja med mig så jag passar på att låna hans tröja. Och han är på jobbet och han inte kommer hem än så jag tänkte passa på att spela in en video. Och i den här videon hade jag tänkt göra en this or that tag. Och det finns ju väldigt många frågor. Och jag har valt ut några stycken frågor som jag vill svara på så. För att jag valde ut de frågor jag tyckte var mest roliga och så. Och då svarade på så att vi kör. Och första kategorin är typ mat. Coca-Cola eller Fanta. Cola säger jag för tillfället. Kaffe eller te. Te. Saft eller juice. Båda. Tacos eller köttbullar. Tacos. Salami eller skinka. Båda. Utseende. Långt eller kort hår? Alltså vissa passar ju i långt hår, vissa passar i kort hår. Men jag säger långt för att jag håller på att spara ut mitt igen. Så jag säger långt för jag tycker det är... Fördelen med att ha långt hår är att man kan ha så många olika frisyrer liksom. Så att det tycker jag är bra. Kurvigare eller smalare? Man är fin hur man ser ut. Målade naglar eller ej målade naglar? Målade naglar. Tatuering eller piercing? Båda. Just nu har jag en piercing, men till hösten ska jag tatuera min bästa väns namn, har jag tänkt. Som gick bort för ett tag sedan. Sommar eller vinter? Sommar, helt klart. Liseberg eller Grönan? Grönan, för jag har aldrig varit på Liseberg. Tyvärr så att jag vet inte hur det är där. Morgon eller kväll? Kväll. Ålder, jag är 17 år, alltså född år 1998. Och jag blir 18 om ett halvår. Har du några husdjur? Ja, jag har en katt. I så fall vad? Ja, som sagt, jag har en katt och ras. Alltså det är ju en bondkatt då. Och han heter Felix och han är typ mörkbrun och typ svart och typ lite sådär. Lite svårt att förklara. Jag öppnar dörren här så att det blir bättre ljus. Nu har det mycket bättre ljus. Ja. Hur många syskon har du? Jag har 3 stycken syskon. En storebror och 2 stora systrar. Namn på dem. Min bror heter Lars-Åke. Min nästa liten syster heter Anna-Karin. Och min yngsta stora syster heter Eva-Lena. Ålder på dem. Min bror är född 1967. Så han blir 48 i år. Och min andra syster är född 1970 så hon blir 45 år och min andra syster fyllde nu för 1239 så att yes, så jag blir som en sladdis typ. Japp. Har du en pojkvän? Ja, det har jag. Det har ni väl sett i mina videos. Hur länge har ni varit tillsammans? I 10 månader och snart 2 veckor nu. Tror jag det är. Du har fått något skräp i ögonen. Ja. Som sagt, 10 månader, snart, eller det är 10 månader, typ 2 veckor tror jag. Ja. Hur träffades ni? Vi träffades via Badoo. Vad heter han? Han heter Carl. Fast kallas för Kalle då. Hur gammal är han? Han är från 1992 så han är 23. Energidryck eller cider? Cider just nu. För att jag är väldigt sugen på det. Och att jag har en skidryck i kylen så jag ska ta en till efter jag har spelat in den här videon. Oboj eller alkohol? Oboj. Chips eller cheeseballs? Båda 2. Och nu kommer det en fråga. Sista frågan. Röker eller snusar? Och jag vet att många kommer att hata mig nu som in i helvete. Men jag röker. Och ja, jag vet att det är dåligt. Men det är mitt jävla liv och jag röker. Jag är medveten om att det är farligt. Ja, jag vet det. Men jag har liksom rökt i 2 år så att, sedan i augusti 2013. Så att, ja, jag har rökt ett tag. Alltså, vissa vet inte om att jag gör det, men jag gör det. Ja. Och det var alla frågor som jag skrev upp på det här pappret. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Och ni som kommer... Ni som nyligen fick reda på att jag röker, alltså hata mig inte, för att ni vet inte hur jag har haft det i mitt liv. Ni vet inte hur mycket jag har att tänka på varenda dag. Bara så att ni vet. Ta reda på fakta innan ni säger någonting först. Det är ingen ursäkt för att man ska röka, men i alla fall. Jag har så jävla mycket ångest.
Ja. Men det var allt för den här videon. Vi ses i nästa. Hoppas att du gillar min video. Du som kollar, även fast jag kanske nämnde att jag rökte. Men det är jag liksom. Och jag är så trött att liksom på dölja mig själv liksom. Ja. Men nu vet ni i alla fall att jag röker. Så att yes. Vi ses i nästa video. Ha det så bra. Glöm inte att gilla, prenumerera och kommentera på min kanal. Så ses vi i nästa video. Hejdå!